här. Hej alla barn och vuxna och SFI som också är här idag. Hej allihopa. Hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej. Ni ska vara varmt välkomna till Knivsta brandstation. Och idag hörni så ska ni få vara med om någonting jättespännande. Det ska bli en teater här uppe på scenen. Det kommer hända massa spännande, tokiga saker. Och det kommer också bli lite rökigt här inne. Men den röken behöver ni inte vara rädda för. Okej? Okay? Utan det är bara för att det ska bli extra spännande. Och till min hjälp idag så har jag en jättefin orkester. Knivsta kulturskola. Vi ger dem en applåd. Ja, känner ni er spända på att vi ska starta? Vad spännande det blev redan. Då tycker jag vi gör det. Och Knivsta kulturskola får starta igång den här pjäsen. Välkomna! Har ni sett? Va? Det kanske inte är det nyaste på marknaden så, men jag tyckte den var lite fin. Har ni en sån här? Ja, det är många som har en sån här. Vet ni vad jag tänkte? Det är ju lite ruggigt väder idag, så jag tänkte så här att jag ska faktiskt ut och grilla lite grann. Har ni ätit marshmallows någon gång som ni har grillat? Det är så gott! Kanske en korv också om jag är extra hungrig, vi får se. Men jag ska ta och testa den här. Jag har inte kört den här förut. Jag hittade den här borta. Nu ska vi se. Titta! Det var inte så dåligt va? Nej, titta vad jag kan. Men hörni, nu kom jag på en sak. Måste man ha cykelhjälm när man rullar runt på en sån där? Men jag har ingen cykelhjälm. Nej, jag har inte tid att gå och köpa någon. Nej, hörni, det får bli utan cykelhjälm. Vi kör ändå. Jag bjuder på marshmallows idag om vi kommer iväg till skogen, hörni. Det blir väl gott. Jag tycker vi drar iväg. Åh, oh, nej! Oh! Aj! Aj! Aj, mitt huvud. Det var faktiskt inte roligt. Det gör jättebra. Ont. Och vad konstigt jag mår. Och jag blev alldeles yr. Oj, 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 oj
Hörrni, jag tror faktiskt att någonting hände här, för jag mår inte alls bra. Och jag känner mig trött också. Oh, jag måste nog tända en liten brasa så se här om jag blir lite varm. Oj, vad trött jag blev. Hörrni, om ni sitter kvar här en liten stund så kan jag bara ta en liten tupplur. Är det okej? Okay? Ja, oh, tack. Tack. Åh, oh, oh, jag ska vara så här. Nej, men vad är det som händer? Nej, men det brinner ju i gräset. Vad ska jag göra? Jag har ingen vatten med mig. Vad ska jag göra för någonting? Brandkåren! Ja, men hur får jag tag på dem då? 112! Okej, då ska jag prova ringa. Hej, Kristina heter jag. Vart jag är någonstans? Gredelbyvägen 23 är jag på. Men hörni, det brinner i gräset och jag har ingen vatten med mig. Ni måste skynda. Kom jättefort. Oj. Knivsta brandstation. Då får ni åka på en gräsbrand på Gredelbyvägen 23. Hej, vad är det som händer här? Det brinner i gräset. Okej, hur gick det här till? Nej, men det var så här. Alltså, jag hade den här och jag skulle bara rulla iväg lite på den. Och så kom jag på det att ja, men jag har ju ingen cykelhjälm. Men så tänkte jag, det spelar väl ingen roll. Jag skulle bara ut en liten sväng. Ja, så ramlar jag ju här och slår i huvudet och jag har varit så yr och trött. Okej. Så när jag satte mig här så råkade jag somna efter att jag hade dragit igång den här brasan. Okej, jaha. Men det är ju så här att när man är ute och grillar i naturen, då måste man ju ha vatten med sig. Eller att man grillar in till en sjö. Annars kan det ju bli jättestora gräsbränder och skogsbränder utav det här. Nej, är det sant? Det stämmer. Jag tycker att vi släcker ut av det här ordentligt, för det är lite glöd kvar här. Ja, jag ser att det är någonting. Är det där glöd? Det är glöd. Okay. Och det är ju så att glöd, det kan ju finnas kvar i skogen jättelänge. Nej. Flera veckor. Flera veckor? Jajamän. Visste ni det? Visste ni det, att glöd kan leva flera veckor i marken? Det hade inte jag någon aning om. Att det var, då är det ju jätteviktigt att man verkligen släcker av. Det stämmer. Och det här med cykelhjälmen och huvudet, det var ju inte bra. Men vi måste ju sätta bandage på ditt huvud. Nej. Så får du gå till doktorn med det. Nej. Jo då. Kom här, så ska du få ett bandage. Åh, vad tråkigt. Åh, vad tråkigt. Du blir så fin så. Nej, jag vill inte. Alltså, jag slog mig kanske inte så mycket då. Nej, men det är lika bra att åka till doktorn och kolla upp det här. Hur länge måste jag gå med det här nu då? Ja, tills doktorn säger till. Åh. Eller hur länge tycker ni? Ja, men... Den här dagen blev ju inte riktigt som jag hade tänkt. Sådär, ja. Ja, tack så mycket då. Nästa gång jag grillar så ska jag ha vatten med mig, jag lovar. Det är bra. Ja, men tack så mycket för den här gången. Hej då, brandmannen. Hej. Bye.
Med bandage, det var ju ingen hit. Men nu har jag i alla fall pratat med en doktor. Och doktorn sa till mig, Kristina, nu måste du ta det lugnt resten av dagen. Och då tänkte jag så här. Det bästa man kan göra då, det är väl ändå att kika på en film och poppa popcorn. Det är väl inte så dumt, va? Och popcorn, det har jag hemma. Här har jag popcorn minsann. Här finns det grejer. Här ska vi se. Så. Där ja. Så det är viktigt att man skakar här på kastrullen. Vad är det som låter? Ja, men varför det? Ah, nej men det är ju rökoset ifrån popcornen. Nej. Så här var det faktiskt. Att doktorn sa till mig att jag skulle ta det lugnt. Och det här ljudet, det är inte att ta det lugnt känner jag. Nej, batteriet det plockar jag ur. Så, nu blev det lugnt. Så där ja. Ah. Oj, nu surrar det till här. Nu ska vi se, det är någon som ringer. Jaha, det här numret känner inte jag igen. Ja, det är Kristina. Banken. Jaha. Nej, men jag har inga lån där. Va? Ursäkta, jag måste bara ta det här. Nej. Nej, men nu har ni nog ringt fel, tror jag. Vilket nummer ska jag ringa? 112. Ska jag ringa 112? Ja! Hej, Sigrid heter jag och det kommer rök från min grannes fönster. Knivsta brandstation. Då får ni åka på en lägenhetsbrand där en inringare ser att det kommer rök ur ett fönster. Oj, det här kunde gå riktigt illa. Och titta här då. Men vad är det som händer här? Så här var det att din granne såg rök komma ifrån ditt fönster.
Och hon ringde 112. Va? Ja. Så att jag har släckt en kastrull här som brann. Med hjälp av ett lock. Oj. Och här ser jag att du har plockat ut batterierna ur brandvarnaren. Varför då? Jo, men det är ju jag. Du ja, ju, nu ser jag. Du satte ju det här bandaget på mig. Och så pratade jag med doktorn efter det som sa att jag skulle ta det lugnt nu då resten av dagen. Och då tänkte jag att jag skulle titta på film, poppa popcorn. Ja, och så började jag ju poppa här då. Oj, oj, oj. Ja, då började brandvarnaren att tjuta så där jättemycket. Och då kände jag, nej, så stressande. Så jag tog ur batteriet. Det kanske inte var bra. Alltså, det är ju inte bra. För sen mitt uppe i alltihopa så ringer banken. Va? Vad liksom ringer de och ska prata om lån? Och då blev jag så till mig att jag glömde stänga av spisen. Alltså det är ju så här att när man lagar mat på spisen, man får ju aldrig gå ifrån den då och göra annat. Nej. Det är jätteviktigt. Nej, det är inte bra. Nu gjorde jag så här. När det brann i din kastrull, då lade jag på ett lock. Oj! Ja. Nämen. Så du släckte genom att sätta på ett lock? Jag kvävde branden då. Har ni sett något så tokigt? Man kan ju använda en brandfilt också. Men det har inte jag. Och en handbrandsläckare. Har då du det har jag då? Inte heller. Då tycker jag du ska handla det. Och det är ju så att man får ju inte använda vatten när det brinner i en kastrull. Vad händer då? Då kan det flamma upp jättemycket. Oj. Men då ska jag göra det. Då ska jag ta och gå och köpa mig en brandfilt och en handbrandsläckare. Och så ska jag ordna brandvarnaren igen. Det tycker jag. Ja. Tack så mycket då, brandmannen. Varsågod. Jag tror jag måste få ta en paus nu så får orkestern spela lite musik här. Det blir bra. Hej då! Här i fickan igen. Nu ska vi se. Ja, det är Kristina. Nej, men hej! Det är en kompis. Hej, men jag hör inte vad du säger. Är du utomhus? På andra sidan Valloxen? Jaha. Ja, nej, men jag kan inte hämta nu. Jag har ju slagit i huvudet och ska ta det lugnt. Nej, jaha. Ja, nej, men jag kommer då. Ja. Ja, nej, men jag tar båten. Ja, jag ror. Hej. Ja, hej. Åh, nu ringde en kompis och säger att jag ska hämta henne på andra sidan Valloxen. Åh, ja, jag skulle för sig kunna ta båten och ro lite försiktigt. Mitt stackars huvud. Ja. Då ska vi se här. Men hörni, det finns ingen flytväst här. Aj då. Om jag gör så här att jag ror väldigt försiktigt så kommer ingenting att hända. Och vet ni vad? Jag ska nog dra igång en låt också på telefonen så blir det lite roligare. Vi kör en låt tycker jag.
nästa brandstation. Då får ni åka på en person som har trillat ur sin båt på Vallofsen. Inringaren står vid Brunnbybadet och ser personen som har ramlat ur sin båt. Hej! Har ni sett en person som har trillat i vattnet? Var? Där borta. Hej, hej. Jag går här bakom er. Hej, jag heter Kenneth och är från räddningstjänsten. Här har jag en livboj som du får ta emot. Oj! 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 Oj, inte bra. Men det är ju du. Vad har hänt? Berätta. Nej, men det här vart inte bra. Det här vart inte bra alls. Alltså så här var det, att jag skulle faktiskt ta det lugnt. Men så ringde en kompis och ville att jag skulle hämta henne på andra sidan Valloxen. Och jag tänkte, nej men jag tar båten och ror lite försiktigt. Det går säkert bra. Det kan vara så att jag kom på när jag satt i båten att det inte fanns någon flytväst. Det kan vara så. Sen kan det vara så kanske att jag drog igång en låt och råkade ställa mig upp och dansa lite. Det var inte bra. Okej, jaha. Det här med flytväst, det låter ju inte bra att stå i båten med. Nej. Det får man ju faktiskt inte göra. Nej, det får man inte. Man måste ju ha flytväst också. Ja. Det här med flytväst, hörni. Är det här en flytväst? Det här då? Nej. Måste alla ha flytväst? Ja. Mamma och pappa, måste de ha flytväst? Ja. Är det här en flytväst? Ja. Måste hunden ha flytväst? Ja. Titta. Alla måste ju ha det. Titta. Ja, men vad bra. Tack igen då. Nu måste jag verkligen gå hem och ta det lite lugnt, känner jag. Och jag lovar att ha flytväst nästa gång jag är på sjön. Och inte stå i båten. Nu hoppas jag att vi slipper ses nu mer. Jaha, okej då. Hej då. Hej då. Alltså, vilken dag det här är. Jag blir alldeles matt, hörni. Men ni är inte rädda, va? Nej. Det är bara mig man behöver vara lite rädd för just nu.
Men den där brandmannen, ni vill inte rädda för brandmannen? Nej. Vi älskar brandmannen. Vi tar in brandmannen. Hej. Hej brandmannen. Hej. Du är inte så mycket att vara rädd för. Nej, inte ett dugg. Nej. Men om det skulle vara så att du kommer in i ett rum med rök och kryper och letar efter någon, vad ska barnen göra då? De ska krypa ner under röken. Ja, och så måste de ju, om brandmannen ropar, hallå, hallå, är det någon här? Här är jag, får man säga då. Ja, just det. Då ska man ge sig till känna. Men, hörru du. Oj, titta vad, nu ska vi se, här har jag någonting trevligt. Godis. Får man smaka? Nej, jag har bara en. Okej, jaha. Jag tänkte så här. Ser mumsigt ut. Ja, det är en fudge. Men jag tänkte så här, att du kanske skulle kunna börja... Men, vad händer? Har du satt i halsen, Kristina? Vad ska vi göra? Vi dunkar i ryggen. 5 gånger, vi provar. Och hej! Och... 5, va? Hjälpte det? Ingenting. Vad ska vi göra då? Ska vi göra så här? Någonting som heter Heimlich. Vi provar det. Och hej! Och hej! Och hej! Och hej! Och hej! Nej! Ingenting. Vi provar ryggdunkningar igen. Och... Ja! 1 och... 2. Oj! Hur känns det? Och nu känns det bättre. Det där med att äta och prata och stå och gå samtidigt, det var ingen bra idé. Nej. Det är nog bäst att man sitter ner och tuggar ordentligt. Annars så kan man sätta i halsen. Jajamän. Kan den där får du ta? Usch. Nej. Nu vill jag ta en paus. Jag tycker att orkestern får spela lite och så tar jag en paus. För ja, nu är det. Jag väldigt, väldigt uppe här i varv. Hej då! Hej då! Hörrni, nu har jag gjort som brandmannen sa. Här har jag köpt handbrandsläckare, pulver, 6 kilo. Jajamän, den kan man använda när det är mycket, när det brinner så där mycket. Så man liksom blir lite rädd. Då tar man handbrandsläckaren, det har jag lärt mig. Och sen har jag också köpt den här brandfilten som ska hänga på väggen. Så man kan dra i tåtarna, för då ska det komma ut en filt till den mindre branden. Då kan man lägga den där och kväva, om man inte har ett lock. Så bra, just det. Sen var det en grej till. Det var ju det här med brandvarnaren också. Batteriet måste ju sättas i.
Men hur vet jag nu att den funkar då? Är det någon som vet? Titta, här finns en knapp. Det står test på den. Jaha, jag trycker väl där då. Ja, den fungerar. Bra, då vet vi det. Då har vi en brandvarnare också som fungerar. Brandfilt, handbrandsläckare. Nu hörni, ska jag äntligen titta på film. Nu ska vi se vad det blir för... Nej, urladdad. 0%. Ja. Det känns som att man alltid får ladda de här. Vi sätter väl i här och ska vi se. Så. Känns lite varm. Lite varm. Nej. Den får ligga där. Så. Nu. Inga mer brända popcorn. Nej, men jag har ju inga mer popcorn. De är ju slut. Vart finns det mera popcorn? I affären! Ja! Hörrni, jag kutar till affären. Ni sitter kvar. Kommer strax. Jag kommer strax. Jo, så här var det att din granne såg rök ifrån ditt fönster och va? Ringde 112. Igen? Jajamän. Och jag har släckt ut av din padda som du hade på landning här i din fåtölj. Den brann. Nej. Vi fick bryta din dörr här. Oh. Oj, men nu när du säger det, jag kände ju på laddaren och den var lite varm. Jag tror jag har hört det någon gång förut, att de kan bli varma och man ska liksom inte lämna dem och Nej. Inte ladda på natten och sånt. Det stämmer. Alltså jag sprang bara iväg för jag var tvungen att köpa nya popcorn. Oj då, ja, det lät ju inte så bra. Ja, det här vart ju jättetokigt. Men du har ju faktiskt en hand... Handbrandsläckare här, jättebra. Och ja. Brandvarnaren köt ju. Precis, och jag tänkte ju så här att nu kan det inte börja brinna hos mig eftersom jag har en brandvarnare som fungerar. Jag hade en brandfilt och jag har en handbrandsläckare, men jag hade fortfarande inte huvud med mig. Nej. Nej. Du får åka och köpa en ny brandfilt. Så är det, och Ja. Inte lämna laddningen. Absolut inte. Nej. Ja, det är som det är. Vi kan väl ta och sjunga och dansa lite så får vi lite ny energi, känner jag. Om du råkar ut för en brand,
ni kom hit idag och tittade på oss. Hoppas att ni har lärt er jättemycket. Det har jag. Jag ska vara mindre fumlig nästa gång. Vi ger en stor applåd till Kenneth och till Knivsta kulturskola. Tjoho! Och så hoppas vi att vi ses ett annat år igen. Tack för idag. Hej då!